Jag hade haft svårt att ha ett väldigt stillasittande jobb. Jag tycker om att röra på mig. Och det är kanonbra att få gratis träning. Tjena. På arbetstid. Det är det bästa med det här jobbet. Malena, Lilian, Fredde, chefen Ako. Jag tycker det är skönt att gå upp tidigt. För att dagen börjar tidigt och jag får sluta tidigare. Så det känns som att jag har massa fritid. Det här är Alejandro, han är ny här på vårt kontor. Och jag känner mig smartare nu. Utan tvekan. För mig funkar det här jobbet jättebra. För att jag har möjlighet att flexa mina arbetstider när jag jobbar som sångerska på kvällarna. När man är ute på sin tur så har man ungefär 2-3 timmar där man är helt själv. Så då kan det vara bra att gå igenom låtar och texter som jag ska sjunga på kvällen. Jag skulle definitivt rekommendera det här jobbet till folk som håller på med musik, sport, som pluggar. Yngre personer som vill ha extra jobb. Det är ett sjukt nice gäng som jobbar här. Många olika nationaliteter och det är kul att vakna och komma till jobbet. Jag är jättetacksam över att jag har kunnat leva det liv jag lever idag och jag mår bra som person av att vara på olika ställen. Vara på scen eller vara på posten eller vara någon annanstans.